Hej och välkommen till den här filmen som handlar om inferentiell statistik. Ja, om man vill beskriva de data man har samlat in i studien, ja, då använder man sig av deskriptiv statistik, så som vi gjorde i förra kapitlet. Men om man vill dra slutsatser baserat på sina data, slutsatser som sträcker sig bortom urvalet, det vill säga till populationen, ja, då använder man sig av inferentiell statistik. Det betyder att man försöker att klura ut det här urvalet som jag har på 50 eller 100 personer. Kan det gälla för en större population? Till exempel för alla pojkar och flickor som går på gymnasiet? Ja, man kan ju avgöra ifall det sannolikt är så eller sannolikt inte med hjälp av inferentiell statistik. Välkommen till den här filmen. Statistisk inferens. Ja, säg att vi vill ta reda på vad elever på gymnasiet tycker om matematikämnet. Då behöver vi bara samla in, vänta nu, 3 årskurser minst. 100 000 elever i varje årskurs, det är ju 300 000 enkäter. Det blir både dyrt och tar väldigt mycket tid. Kan vi kanske klura ut det här på något annat sätt? Ja, vi skulle ju kunna välja ut några hundra elever ur populationen. Populationen, det är alla elever på gymnasiet. Urvalet, det är de som ingår i vår studie. Kanske 200 killar, 200 tjejer. Vi ser till att ha lite fördelning vad det gäller kön, etnicitet, landsbygd, tätort, föräldrars bildningsgrad och så vidare, så att vårt urval är så representativt som möjligt. Om vi bara slumpar så kommer vi sannolikt att få ett tillräckligt representativt urval, om vi bara har en tillräckligt stor grupp vi slumpar. Okej, så vi har slumpat fram 200 killar, 200 tjejer och vi vill nu göra lite mätningar, så det gör vi. Vi gör mätningar, vi visar resultat och nu så ska vi försöka fundera lite på, är det som så att resultatet för vår urval gäller även för populationen? Den kvalificerade gissningen som vi gör baserad på statistik, det är det som är den statistiska inferensen. Så den kvalificerade gissningen huruvida urvalet och resultatet avseende urvalet också gäller för hela populationen. Det är statistisk inferens. Innan man gör den här kvalificerade gissningen, den här statistiska inferensen, så behöver man som forskare ställa sig 4 frågor. Den första frågan gäller, vilken är den relevanta populationen? Ja, i frågan om vilken uppfattning har gymnasieelever om matematikundervisningen? Ja, då kanske det är så att det är en viss typ av matematikundervisning som man undersöker. Ja, då väljer man ju såklart bara att inkludera elever som tar del av den typen av matematikundervisning och då blir ju populationen lite mindre än vad den var från början. Den andra frågan man ställer, det är hur man ska välja ut urvalet. Ska man ta de som är närmast? Ska man ta de som man har tillgång till? Ska man göra ett slumpmässigt urval? Eller hur ska man gå tillväga för att välja ut sitt urval? Sen ställer man sig frågan, vad är det jag vill mäta? Ja, när det gäller uppfattningar så kan man ju till exempel mäta genom intervjuer. Man kan mäta via enkäter. När det gäller intervjuer kan man välja enskilda intervjuer. Man kan välja fokusgruppsintervjuer. Och om man väljer enskilda intervjuer så kan man ju välja strukturerade intervjuer eller semistrukturerade intervjuer. För att inte tala om hur man kan konstruera enkäter på mängder av olika sätt. Den sista frågan man ställer, det är vilket statistiskt fokus ska jag ha? Det vill säga, vilken typ av analyser är det jag vill göra? Vill jag titta på korrelationer? Vill jag jämföra olika grupper och se ifall det finns skillnader mellan pojkar och flickor? Eller vilken typ av analyser vill jag göra? Det här är frågor som man måste besvara innan man gör sin kvalificerade gissning, sin statistiska inferens.
Nu några ord om urval. Ja, om man kan identifiera alla personer i en population och om alla personer i en population har samma chans att bli lottade, slumpade till urvalet och ifall man kan beräkna och redogöra för alla personers chans att hamna i urvalet, ja då har man ett sannolikhetsurval. Det är ett ganska vanligt sätt att rekrytera personer till en studie. Om man inte använder sig av ett sannolikhetsurval så kan man till exempel använda sig av ett bekvämlighetsurval. Det vill säga man tar de som är närmast. Man tar de som är lättast att få tag i. Och vill man inte använda sig av ett bekvämlighetsurval för att man tycker det är för begränsat så kan man använda sig av ett snöbollsurval. Vilket innebär att man först gör ett bekvämlighetsurval och sen så låter man de personer som man har rekryterats på ett bekvämt sätt rekrytera andra personer i nästa steg. Ja, så de som är rekryterade i bekvämlighetsurvalet, de sköter resten av jobbet kan man säga. Det är ju jättebekvämt. I den bästa av världar så är det som så att alla i urvalet svarar på alla frågor i enkäten eller i intervjun. Alla i urvalet deltar också i förmätning, eftermätning och uppföljningsmätning. Visst vore det bra, men så är det tyvärr inte. Dels så är det som så att det är inte sällan som enskilda personer låter bli att svara på enskilda frågor, exempelvis i en enkät. Beroende på att de inte vet hur de ska svara eller för att de inte vill avslöja vad de skulle vilja svara. Det där kallas för internt bortfall. Det går att hantera internt bortfall med imputation, det vill säga att man kan räkna ut på olika sätt vad de borde svara. Men då ska vi ha i åtanke att det är ju inte deras riktiga svar. Det externa bortfallet, det kan exempelvis bestå av att någon som man lottar eller väljer ut till urvalet väljer att inte delta i studien överhuvudtaget. Eller att de deltar i förmätningen, men inte i eftermätningen och uppföljningsmätningen. Beroende på att de inte vill eller beroende på att de flyttar och inte kan. Så vi har internt bortfall, det vill säga när enskilda personer inte svarar på enskilda frågor. Och externt bortfall som innebär att man hoppar av studien eller att man väljer att inte delta. När det gäller bortfall så är det viktigt att ta reda på om det finns någon systematik i bortfallet. Om det nu är som så till exempel att nästan alla flickor låter bli att svara på fråga 4. Ja men då måste vi fundera lite på vad betyder det att de gör det? Och nästa fråga vi måste ställa oss är: om nu inte flickorna svarar på fråga 4 eller 5, vad betyder det för vår statistiska inferens? Det vill säga, kan vi med svaren vi samlar in med hjälp av urvalet svara på frågor om populationen? Samma sak gäller givetvis det externa bortfallet. Säg att vi har en studie och det visar sig att alla som är födda på landet vägrar att delta. Ja, men vad kan vi då säga utifrån vårt urval om personer som bor på landet? Ja, ingenting. Så internt och externt urval måste systematiskt undersökas så att vi vet hur bortfallet påverkar vår statistiska inferens.